Intervjuar, så här. Ja, intervjuar. Okej. Hej, Sixten. Välkommen. Tjena. Vad heter du? Sixten. Ja, men gud. Trevligt. Ja. Hur gammal är du? 12. Född? 2010. Går i skolan? Ja. Vilken årskurs? 16. Vad är ditt bästa ämne? Vad är du bäst i? Vad är du bäst i skolan? Ja. Nej. Idrott. Inte svaret. Idrott. Alltså, ja. Okej, vad är ditt favoritämne? Idrott. Vad gör du på fritiden? Förutom att vara med vår gemensamma kompis. Alltså, ja, typ spela fotboll. Okej, är du bra på fotboll? Ja, faktiskt. Vilken position vill du spela om du spelar fotboll? Högerytter eller vänsterytter. Okej, hör dig. Har vi några frågor? Nej, nu ska jag intervjua dig. Nej? Ja. Okej, kör. Okay. Alla vet inte vad du heter, men vad heter du? Alexandra. Okej, hur gammal är du? 20. Gud, jag behöver tänka efter. Är det sant att Selma är din vän? Det stämmer. En av dina bästa? 100%. Okej. Jajamensan. Favoritmaträtt? Elefantpojken. Eller det får vara... Någon... Spänningen är olidlig. Det är så kyckling på elefantpojken. Okej, fet. Eller något kött. Fastän man får fråga ens på en intervju. Drömyrke? Om jag drömmer mycket? Nej, drömyrke. Fotbollsspelare? Ja, det kör nu, men kanske jag vet inte. ingen aning. Har vi några mer frågor till lilla Sixten? Ja, det här är min lilla Kosdal. Messi eller Ronaldo? Messi. Fast det är Messi eller Ronaldo? Messi. Totti eller Maradona? Va? Jag vet inte om det kan gå ens att jämföra. Totti, det är samma. Jag vet bara att Totti är lojal. Jag vet att Maradona drog jävligt mycket ladd. Totti. Ja, allt jag vet. Totti, okej. Det är bara för lojaliteten, eller? Ja. Oh. Jag fattar. Är det dina syskon? Ja, skulle man typ kunna säga.